Hej och välkomna till Fotbollssnack. Jag ska prata lite om Bundesliga som avslutades i helgen. Som jag tidigare sagt så vann Bayern München. Mitt favoritlag i Bundesliga, Borussia Dortmund, spelade mot Leverkusen och vann med 3-1. Och hamnade på en tredje plats och är därmed klar för Champions League. Union Berlin får för första gången någonsin kvala till Europa League i höst. Werder Bremen hamnade näst sist och Schalke 04 sist. Och de två lagen får därmed inte spela i Bundesliga nästa säsong. Köln får kvalet mot Holstein Kiel för att få spela vidare i Bundesliga nästa säsong. Lewandowski som spelar i Bayern München slog målrekord med 41 mål på en säsong. Det tidigare rekord var 40 mål på en säsong som Gerd Müller gjorde säsong 1971-1972. Och det till dig, Dobbe. Alltså. Ja, hej. Vi börjar med att säga grattis till ligatiteln, till City. Tack. Över att ni körde över Everton konstant 5-0. Mm. Och Aguero, 2 mål. Blev hyllad av fansen efter matchen. Eftersom han stannade med klubben. Efter 10 år i klubben. Nu stannar han slutar till Barcelona. Om det blir lagkamrat med Messi. Så det blir trevligt. Hur du ser. Ja, sen har vi Leeds. Vann 3-1 över West Bromwich. Bernford, deras målkung. Slutar till era mål. Vilket sådana gjorde 17 mål stannar han på. Helt otroligt. Ja, Chelsea. Förlorade tyvärr. Över Aston Villa. Bortaplan i Birmingham. 2-1. West Ham tar en enkel 3-0-seger över Southampton för Lans på mål. Ja, så man är lite ledsen idag, men ja. I strax som förra året så föll Leicester och kämpade i platsen igen. Över att Tottenham kom till Leicester och kom tillbaka 2 gånger i matchen. Vi hade 1-0, vi hade 2-1, men det klarade inte av det. Det räckte inte till. Vardes mål, de var bra, men det räckte inte. Tottenham kom tillbaka. Sen när Bale gjorde 3-2 i år på tredje, då såg det väldigt mörkt ut. Och sen, ja, Bale igen. 4-2 alltså. Och Leicester missar Champions League för andra år på raken i sista matchen. Känns inte bra alltså. Jag får det som Europa League i alla fall. Det är ändå Europaspel. Får ändå penna på det, så det är nice. Men ja, Champions League hade varit lite finare, absolut. Och vad har vi mer då? Jo, att Harry Kane vinner skytteligan. Med 23 mål före Mohamed Salah. Ja, vi glömde. Arsenal. Tog en seger över Brighton hemma på Emirates Stadium med 2 mål. PP, våra målen. Ja, lite frågor då. Du sa. Mm. Och känns det bra när Dortmund nu får köpstyr? Ja. Och att Bayern München, 900 på ligatiteln. Det, ja. Det var väl inte så väntat? Nej. Ja, Lewandowski slog i målrekordet. Det är sjukt faktiskt, när man tänker efter. Jo. Ja, men vi håller han kvar då? Ja, det tror jag. Om man håller sitt ord. Och Augusto Böhn Nilsson i både Premier League och Bundesliga. Så fram emot det. Ja. Men du, nästa vecka. Nu ska vi prata om en ny sak. Då vi diskutera EM som börjar. Ja, det blir kul väl. Starta med, om vi bara lägger ett snabbt typ då. Jag tror du första matchen, Turkiet, Italien, hur slutar det? 3-0 till Italien. Tack så mycket. Jag tror 1-0 Turkiet. Men det var trevligt, tack för oss. Ja, hej då. Hej då. Jag vill säga två saker.
Ja, vi börjar på Anfield. Liverpool tog ändå kämpestyrplatsen. Eftersom att Leicester förlorade mot Tottenham. Vann Liverpool 2-0 hemma mot Palace. Och så United borta mot Wolverhampton. Vann 2-1. Tack för mig.